Många undrar säkert idag om vi fortfarande befinner oss i en lågkonjunktur. Vår bild är att cykliskt sett så har vi en längre tid varit i en uppåtgående konjunktur. Ordersidan visar på det, men vi har än inte sett något lyft i produktionen. Och vi har nu en väldigt rörig situation runt omkring oss. Stora krafter i rörelser. Och vi börjar undra hur nära nästa nedgångsperiod är. Kapacitetsutnyttjandet i företagen är lågt, det borde vara högt innan vi går in i nästa lågkonjunktur. Behovet av arbetskraft borde vara högt innan man går in i en konjunkturvändning där man kommer från en bättre konjunktur till en sämre konjunktur. Bristen på arbetskraft är fortfarande väldigt låg inom teknikindustrin, något ökat på yrkesarbetare, men generellt sett fortfarande väldigt lågt. Så att tittar vi framåt från det här läget så har vi tyvärr många möjligheter att vara riktigt bekymrade.